allihopa och välkomna till en ny vlogg. Och jag ska kalla det resevlogg. Jag är fortfarande hemma. Jag har precis gått upp i sängen. Åh, har Nikolas igen. Fredrik är här någonstans i huset. Och jag ska idag, as we speak, åka till Jordanien. Ni kommer alltså få följa med mig hela min resa till Jordanien idag. Och Fredrik ska tyvärr inte med till Jordanien, utan jag ska åka med min vän Josefin. Och vi ska hela den här veckan som kommer nu vlogga och givetvis se hela fantastiska Jordanien. Så jag hoppas att ni är taggad. Här kommer Fredrik för fullt. Hej Fredrik! Och ja, så jag hoppas att ni vill följa med mig till Jordanien idag. Men det är ganska många timmar till dess. Det är morgon nu. Och vi åker till Jordanien ifrån Arlanda ikväll vid klockan... När du åkte jag, sa jag? 16:15? Ja, något sånt där. Så eftermiddag alltså. Ni får hänga med. Hej, ha liten. Går det för dig? Är du trött? Hur säger du trött? Så tidigt är vi inte uppe, hörni. Nej men nu, klockan är inte så tidigt, klockan är inte 05. Harley beter sig som att klockan är 03. Nu har jag smörjt mig från topp till tå och tagit på morgonrocken. Vi ska åka om 30 minuter. Jag ska bara föna håret och styla det lite försiktigt. Eller försiktigt, men jag ska bara styla lite grann så att jag ser lite fräsch och fin ut för er i vloggen idag. Men givetvis också för att jag väntade så sent jag kunde och tvätta mitt hår. Det är egentligen ingen panik, klockan är bara 08:37 och flyget går 09:50. Men jag tänkte att jag skulle vara på flygplatsen cirka 09:20 eller så. Brukar vara lagom. Ah, ja, jag ska sätta mig för det i alla fall. Åh, nu har jag sagt hejdå till min lilla hund. Allt är lika jobbigt, allt är lika... Så, här står Fredrik och kollar på med sin gräsklippare i vanlig ordning. Den där stackaren. Men nu i alla fall är vi på väg. Jag har tagit på mig mina nya, jag var köpte nya. Där ser ni i alla fall mina nya supersnabba skor. Som jag ska ha på mig. Hej. Hej. Hur känns det? Det känns bra. Ska vi åka nu? Ja. Hejdå Fredrik. Hejdå, ha så kul. Ja, ska jag. Nu har Fredrik lämnat mig på flygplatsen. Jag ska gå in och... checka in min väska på en gång. Jag är lite stressad, så jag ska gå in direkt så kan vi prata lite mer idag. Det kommer bli så mycket vloggar den här veckan. Nu är jag vid Arlanda, eller ja, jag har landat. Alltså, kolla här, det tar 50 minuter att åka från Kalmar. Vi landade 24 minuter tidigt. Hur hann de att köra in det? Det är frågan. Nu i alla fall så, bagaget låg redan och väntade på mig. När jag var, jag hjälpte en tjej till att hitta rätt vart hon skulle bli uppplockad. Så därför vloggade jag ingenting när vi gick av, hon ville ha hjälp, så jag tänkte det. Nu i alla fall, det här är liksom utgången på Arlanda när man kommer där bortifrån. Men avgången, jag tror att det är, nej, terminal 2 ska jag till, va, eller? Eller ska jag upp här först? Jag ska ta reda på vart jag ska gå. Okej, jag sitter i SkyCity nu som är, jag har liksom gått ut ur, ja men som jag sa, jag har hämtat bagaget och det, gick liksom ut ur securityn och nu sitter jag på SkyCity som är samlingspunkten på Arlanda och väntar på Jossan och jag satt mig på Espresso House och tog en iste. Det här är deras, tror nya för säsongen, peach någonting, i alla fall den med koffein i. So I like that. Och sitter bara och lyssnar på lite musik och pillar i, vet inte, i den här, I don't know. Jossan kommer nog i alla fall snart. Hon satte sig i taxin typ när jag kom upp här på SkyCity. Så hon är redan, hon var inne i Stockholm alltså. Kommer snart. Very nice. Jag har flyttat mig lite nu. Jossan sitter fast i trafiken. Det var någon jävla olycka inne i stan. Så alltså jag har väntat på henne i över en timme. Hon skulle ha varit här typ i 11:15. Och nu är klockan 11:20. Så att hon har stått länge i alla fall i trafikstopp, det är sånt som händer. Vi är ute i jättegod tid eftersom jag kom så tidigt ju från Kalmar. Så det är det. Vi är i alla fall, jag sitter bara i SkyCity så jag har inte lämnat någon väska och ingenting. Alla de där grejerna. Vänta, jag ska på Jossan, men jag beställde en chicken tikka masala nu. Så jag ska äta lite, jag är ashungrig. Jag åt ju bara lite frukost i morse innan jag startade vloggen liksom. Så jag ska äta nu i alla fall så att jag har det klart. Och sen så, Jossan får väl äta när hon kommer, annars får jag köpa mer. Det finns donken och så här borta. Innan man liksom går till terminalen.
Jag började titta på en ny serie, eller jag började precis bara för några sekunder sedan. Den heter Barracuda Queens, tror jag, på Netflix. Det är en ny svensk som jag ska fortsätta titta på en stund, tänker jag. Kolla vad jag hittar! Hello! Exciting! Som ni känner igen Jossan, jag behöver inte, hon behöver inget. No further, vad ska man säga, presentation på den här kanalen. Men det är jag och Jossan som alltså ska åka till Jordanien. Din resa hit, inte jättebra. Sådär, sådär, lång kö. Vill du berätta för dem? Ja, nej, alltså det tog för lång tid alltså. Var en olycka eller i nästa? Ja. En, ja, väldigt dumt. Väldigt dumt. Ja, det är svårare. Nu har vi kissat i alla fall, ja. Så nu är vi lite glada. Alltså vi är ju här i väldigt god tid. Nu ska vi se, jag ska gå på den här sidan om dig, gubben. Men, ja. Nej, men vi är ju väldigt god tid, så att det är lugnt. Vi är vid terminal 2 nu, där vi också ska checka väskan och det. Vi ska ta reda på vad det är. Men, det är inte riktigt än. Men vi ska äta lite. Lite mat. Vi ska ta reda på i alla fall, om inte annat, att det är, vad heter det? Om det är någon mat på insidan annars. Jag gissar väl att vi kommer in på alla andra ställen, förstår du? Jag hoppas att det finns lite hamburgare. Ja. Kanske, eller något, ja. Du vet inte riktigt. Ostigt. Ost, vill du ha ost? Ja, ost är gott. Mm, okej, okay. Ja, men vi får se. Mat ska damen i alla fall ha. Tack. Och mitt var mat var inte så god, jag hann inte säga det, men min mat var inte så god. Så jag kanske också äter lite, faktiskt. Så är det. Står våran flight där, eller? Ja. 16:15, Amman. Ja. Du står i security. Känns det bra? Ja, det känns så bra. De från Jordanian, eller Royal Jordanian Airlines, det är en mouthful alltså. Alltså, eller snarare Maja och de då, som jobbar på den byrån som vi åker med, eller vad man ska säga. De har vinkat av oss nu, tänkte jag säga. Ja, vi har checkat in väskorna, vi har växlat lite pengar. Vi har tömt våra vattenflaskor. Det har vi inte. Har du inte? Nej. Det har du inte, nej. Det är med den som ska dricka. Ska vi göra det? Panik. Det har vi inte. Jag har gjort det i alla fall. Ja, vad bra. Och nu hoppas vi att det finns lite mat åt Josefin här innanför. Tänk om det inte gör det, Josefin. Om det inte gör det, då blir det snus i 6 timmar och det är då jag inte rolig. Då vill inte jag sitta bredvid dig. Ja. Nej, men så att nu så ska vi gå igenom security nu. Och jag ska inte filma när vi kommer närmare det här, för att det får man inte. Nej. Nu ska vi göra roligt nu. Nu ska vi leta Indiana Jones liv. Indiana Jones liv. Nu har vi satt oss ner. Alltså snälla. Alltså, för det första, det här är typ, nu är vi då på terminal 2, så vi är uppe. Är det här ens en riktig Olaris? Det är ju inte det. Det stod att det skulle vara. Alltså det är ju ingen skylt. Det är ju lite missvisande, tycker jag. Jag tror ju att det här har varit en Olaris. Och sen så har Olaris inte varit kvar här. Och då har de bara tagit över, ja, precis. Hur som helst, så jag beställde amerikanska pannkakor. Det tog tydligen 50 minuter. Drick du? Ja, nej, men vi får ju skåla. Ja, okej. 50 minuter att beställa jävla pannkakor. Ja, det är det. Skål. Skål. Mm. Jag tog i alla fall pankisar. Vi har ju ätit, men det var ju väldigt, inte alls gott där borta. Väldigt besviken. Men jag tog en chicken tikka masala. Och det var ju som en sån här, det smakade som en sån här, du vet, färdiglådor typ. Aj, fy fanken. Alltså jag gick ju äta. Det var inte så, men det var inte så gott. Och så tog jag några så här sidodumplings. Och de var helt sönderstimade. Det var bara som en stor sörja. I alla fall, och jag tog en cider också. Och jag ska äta burgare nu. Hamburgare. Jag vill verkligen säga att klockan är alltså 14:27. Och Josefin äter frukost. Nej, och dricker bärs innan frukost. Hur fan är semester? Det är så jävla semester. Ja. Vi åker ändå en bra tid. Ibland vet du, man åker typ så man vill ta så här, en 4 bärs innan man ska åka. Och så flyger man vid 07, man bara, inte riktigt bra. Men nu när vi åker så här på eftermiddagen så är det ganska bra. Ja, vi förtjänar det. Ja, det tycker jag. Och en till sen på planet kanske. Eller 2 eller 3 eller... Jag kan börja. Jag tänker bara att man kan börja ställa vagnen där. Speciellt om det är 2 gånger. Alltså, vi diskuterade ju det lite nu att det blir antagligen lite asmycket alkoholkonsumtion. Eftersom Jordanien är ett väldigt muslimskt land. Alltså det verkar ju liksom, det är ju inte normen att sälja alkohol liksom. Nej, det är på restaurang kanske till mat och... Ja, alltså jag tycker det är svårt att avgöra när det är... Alltså typ som Zanzibar ju. Det är ju också väldigt muslimskt. Och det, där, var det ju, där fanns det ju överallt. Alltså det var inga konstigheter. Eller på alla restauranger, på alla typ så. Men jag menar Fredrik som har rest jättemycket, han har varit i flera muslimer där det inte finns typ någonstans. Eller vad man ska säga. Så att jag tänker jag vet kanske... inte hur man ska förvänta. Kanske beroende på vilken ort man är också. Tänker jag. Ja, så är det ju. Nu åker vi verkligen turiststråken. Så att det blir bra. Det var min. Ja. Tack snälla. Oj. Fint. Vill du smaka? Nej.
Skulle du ha pannkakor till din lök? Jag vill ha min burgare. Bara inte den i sån här typ Sibylla-burgare. Du vet sån här frysburgare. Åh nej, puckar. Den kostar fan 260 spänn typ. 305 för puck. Sibylla-puck. Jag hatar fan flygplatser alltså, vilken jävla grej. De fan rånar den alltså. Och det värsta är att man har inte bygger val, det är bara att äta sig glad. Nej, så är det. 120 spänn för 2 doser snus, det är fan... Åh nej, snuset är sådär. Nu får ni vara med då. Nu så står vi i våran... Jossan är gärna med som ni förstår. Här är några av mina resekamrater. Och nu så står vi vid... ja men vid boardingen. Det är strax dags att boarda. Priority. Josefin, kan du berätta för kameran vad du ska åka för något nu? Jag ska åka business. Ja, det ska hon och fixa om hon ville. Så nu står jag här. Vi har suttit i loungen lite. Ätit lite. Tagit det lugnt bara. Tagit en till öl har jag gjort. Jaha, hur känns den? Har den hamnat på rätt ställe? Ja, den hamnar på rätt ställe. Ja, vad bra. Ja. Så nu står vi här på priority för att kunna dricka mer öl inne på det är bra. Business. Ja, det är bra. Det är bra. Hon är glad i alla fall. Det får man ju säga. Mm. Mycket bra. Du är så jävla klassig människa, Josefin. Nu är vi på väg ner till flygplanet. Står det här nu då? Jag ser det inte. Nej. Det blir nog buss då. Ja, det kanske det blir. Det är inte ovanligt ju. Det är en stor flygplats. Let's go. Let's go. Det här är alltså första business-trippen för damen, är det så? Ja, där är den. Oh my god. Okej, ja, det är det. Ja. Jo, det är det ju. Ja, alltså riktig business. Ja, riktig business. Ja, inte typ såhär SAS plus liksom. Nej, utan liksom fint liksom. Ja. Jag hoppas att det är fint nu då. Kommer vi inte SAS plus här inne? Nej, jag är så taggad. Jag har ju åkt business en gång. Och det har ju de varit med på. När vi åkte till Zanzibar ju. Och det är ju, det är 2 år sedan. Ja. Så det ska bli spännande att se hur... Vad sa du? Då är det på tiden. Ja, det ska också bli spännande att se hur stor skillnad det är på Royal... Jordanian Airlines variant mot typ Qatar och så. Det ska bli spännande. Det ser tjusigt ut i alla fall. I'm excited. Nu sitter vi. Jag ska visa er lite mer sen, men det är alla håller på att gå på nu. Så att vi reser säkert ut det. Hur känns det så vi? Och du har fått inplastade filtar. Ja, kunde jag. Ja. Ja, men det kan man ju vara ner så vidare. Det här kan man vänja sig. Mängden plats alltså som är på såna här sätten. Inte leg area. Väldigt, väldigt fräscht i alla fall och väldigt fint. Jag ska visa er lite mer känns som sagt. Men jag ska låta alla boarda så att de som inte vill vara med i vloggen behöver inte vara med i vloggen. Förutom Josefin då. Hon är obligatorisk vloggdeltagare den här veckan. Ja, det här känns, det börjar bra. Det börjar ge. Ja, de gör dig här lite på bild. Ja, vad bra. Okej, här nu då vid boarding så får vi lite, jag vet inte riktigt här vad hon fick. Var det kaffe eller? Ja. Här fick hon inte det? Jo, men vi kom. Luktar kaffe. Åh jävlar vad gott. Okej, så han delar ut och ser där lite kaffe. Det här är också en av våra resekamrater. Hello. Yeah, I'd love that. Thank you. Thank you. Thank you so much. Not for me, thank you. Det är typ lukta, det är typ kardemummakaffe. Oj, det luktar gott. Okej, nu ska vi se. Det luktar typ som... luktar så... Det luktar kardemummabulle. Oj, jävlar vad gott. Smaskar. Lite sött. Inte alls kryddigt bara, vill du inte smaka bara, stoppa tungan ner. Nu bara magen vattnet. Jag har egen toalett, jag kommer att vara rinskitad direkt. Luktar på kaffet, vad gott ju. Ja men det smakar typ så, men som en kardemummabulle fast typ ja, men med kaffesmak. Som om du doppar en kardemummabulle i kaffe. Mycket bra, mycket bra beskrivning. Ja. Så här sitter vi då alltså, platserna ser alltså ut så här som man har en jättestor med väldigt mycket utrymme. Jag älskar att du demonstrerar just det. Så den här sitter man alltså på och sen får man då en liten filt, en liten kudde, en liten vatten, kaffe. Så här är det. Thank you. Det är en liten toilet bag. Det är en toiletry bag, ja. Ska jag öppna? Det ska du. Ge oss en haul, Josis. Har vi lite sånt här litet elastiskt band. Här. Öppnar vi det här. Aha. Så gör vi så här. Så. Som en riktig blöder. Då har vi en sovmask, tror jag. Ja, mycket bra. Ja. Nej, strumpor. Det är strumpor. Strumpis.
här var sovmask. Sovmask. Vi har... Fick vi face mist? Penna. Yes. Tandborste. Och tandkräm. Tandborste. Den är life. Penna är life. Tänk på, den ska jag sätta här. Ingen face mist. Var det ingen face mist? Nej, ingen face mist. Åh nej. Ja, ursäkt. Utan de här små, det var såna här jag letade efter hemma. Den tandkrämen, förstår du? I storleken som jag skulle ha med mig. Och det står. Mm. Very nice. Good job. Bra haul, Josef. Tack. Okej, det här är menyerna då. Det finns två olika här. Det är en för drycker och en för mat. Och när man åker business som vi gör, då får man ju äta vilket man vill på menyn. Och typ så här när man vill, eller så. Och det är ju väldigt lyxigt. Det finns pumpasallad och spicy tacosallad. Lägg av. Som sallad då. Står givetvis på arabiska också, gissar jag att det är. Eftersom vi ska åka till ett land där man pratar arabiska. Sedan så är det cool och tasty tapas. Så är det tandoori prawns och santos beef. På main dishes så verkar det vara en himla massa. Men alltså den här tog direkt min... fokus. The chicken halloumi. Hur mycket älskar jag det där? Det är kycklingbröst då. Med fresh halloumi inside. Det finns också paella, korma och curry sauce. Och sen har vi till Jossans stora glädje. Vad har vi? Efterrätt. Pina con mango. Ja. Oh. Och en date cake. Det är ju, det är Jordaniens så här. Jag tror att det är deras mouth watering caramel. Ja, men jag tror att det är som deras nationella. Ja, det lät gött. Och sen, vi kommer hinna prata jättemycket mer jordanisk mat, säger man än så. En mat från Jordanien, senare sen såklart. Och så är det då soft drinks, och sen är det en hel meny med bar. Och den första sidan är cocktails. Good for me. Good for me. Crazy Rich Asians. Och Sofia bara, jag ska inte sova.
Jag bara, Josefin kommer inte sova. Eller hon bara, Josefin ska inte sova. Hon sover redan. Nu får hon här en. Ja. Thank you. Hon får varm och skön. En varm och skön handduk. Oj vad skönt. Jag måste ta båda mina händer nu. Jossan kan demonstrera. Hur använder man den? Tvätta händerna. Det är väldigt varmt. Ja, det är skönt. Det är det som är grejen. Jag gör det man vill. Jag gjorde det när vi var i Zanzibar för att jag var så jävla smutsig, så svettig. Det är lite, ja, very fancy, very fancy. Ja. Älskar att du blev väldigt star då. Men det är roligt när Lo tänkte sig bara, hon måste filma mig om jag somnar. Ja, det kan bli jäkla det. Det är det, om man får åka som plus en, då får man faktiskt leva med att ja, för det var ganska söt också. Mycket bra. Nu jobbar hon på våran flygvärdinna. Ser du vad våran flygvärdinna heter? Det spelar ingen roll, eller jo det spelar roll, men det är inte hela världen att vi inte vet det. Jag ska dubbelkolla, men våran fina flygvärdinna här, hon håller på att dela ut nu. Vi har ju fått då de här fancy pants. Jossan sa det, hon är inte så här fina dukar hemma än. Snälla röra. Men de har, om ni ser här borta lite. Oj, jag bara här borta i kameran. Jag bara, här borta. Så han fått det fint. Och här ser ni att de... So fancy. Snälla, ska vi flytta in på ett businessflyg bara? Jag tror det. Okej, okay, jag har fått en sån jävla bulle här jag fått. Den ska jag börja med och äta. Fy fanken, du fick annan bulle. Du fick olika bulle. Ja, du fick det. Min ser godare ut än ditt. Ja, faktiskt. Vad var det för något? Det ser ut som lite laps. Vi ska se om ni kommer här. Cheetos or taco. Okay, yeah. Okay. We have pumpkin, shrimp, and beef. Yeah, I'm gonna try some this and some beef. Pumpkin, yeah. Okej, så det här är då som sagt buffé-style där då. Och jag tog lite av allt jag ville testa. Det var en tacosallad med mycket oliver i stod det. En beef-grej, räkor och pumpasallad där, eller? Ja. Så jag tog lite av allt. Så jag får smaka och se. Fredrik skulle vara väldigt stolt över mig. Att du vågar. Ja. Okej, jag börjar bara med att ta en sån jävla räka. Ja, de var kalla. De var inte varm mat alltså. Det är lite, jag älskar inte kall mat alltså. Men whatever works, vi ska smaka räka. The shrimp was really nice. I'm gonna try it. Yeah. Och här då var en pumpasallad. Mm. Och här var pumpan också jättegod. Lite annan sallad. Tacosallad. Jag vet inte vad som är taco där. Mm. Och så lite av köttet då. Det var spicy, men inte för spicy. Räkan. Mm. Mm. Det var jättegott. Mm. Jag vet inte, det behöver förvänta på sig såhär. Pumpan var löjlig god. Vad är det? Det är som mango typ. Jag tog det ingen, gjorde du? Det var asgod. Mm. Berätta för kameran vad du precis sa. Jag trodde att jag hade haklappen på mig när den här satt såhär. En bit. Men vi har i alla fall ätit nu. Men vi insåg att det här kanske var förut. Vi insåg det nu, att det här var kallt. Och de andra damerna nu är det. Jag bara, damerna här framför. De bara, ja kanske. Nej men. Vi inkluderar alla. Ja, nej, men visst är det så. Nej men vi sa det precis att det här var kallt, så det här kanske bara var förrätt. Så då slutade vi äta mig. Och då slutade vi omedelbums, för att jag höll på att bli mätt. Jag tog en vanlig kokish. Och Jussi tog en vanlig covidis. En korvon alltså. Alltså, jag skulle ljuga om jag sa att det är rätt nice med all den här spisen här alltså. Ja, benspisen gör ju sjukt mycket. Och filmen och allt var mysigt alltså. Stå duk. Nej men alltså, salt och peppar på. Ljuvligt. Jag gillar hur vi allihopa blev astaggade också nu när den varma kom. Ja. Vi bara, wow! Han bara, hur kunde det här nu? Jag bara, yes! Man är alltid lite orolig om man kommer gilla maten. Det här är ju ett bra tecken, tänker jag, inför resan. Men det är att man inte kommer vara hungrig. Men jag tror inte vi kommer vara hungriga.
det i Jordanien. De har en fin matkultur har jag hört. Och googlat och sett. Kolla här ni vad gott det här ser ut. Det är och till den här då så tog jag kycklingen med halloumi i. Och så grönsakerna, typ potatis och så. Och sen tog jag faktiskt lite ris med den här curryn för jag ville smaka den. Så får vi se vad vi tycker. Vad tog Josefina? Potatis. Ja. Carrots. Ja. Yes. Och halloumi. Chicken halloumi. Ja, nu smakar vi. Jag börjar med en chicken halloumi piece. Och lite potatis. Ska vi se. Den du. Hallå, den du. Oj, oj, oj. Jag bara, hallå. Ja, hallå. Den var bäst hittills. Det är också den jag hade valt från menyn om jag hade valt själv. Så jäkla gott. Asså, nu fick vi ost och kex också. Jossan och jag pratade precis om hur mätta vi är. Och nu bara, nej men visst. Ät lite till för all del. Ja. Ska du ta en liten provsmak på video? Yoshi Lushis. Jag ska väl testa den här lite. Den här. Vad gott. Någon cheddar tror jag. Eller nej, någon rådgrönt. Smaskens! Smaskens! Vi är i landningsstråket nu, jag kanske ska hålla i min stav. Nej, det går bra. Nu har vi i alla fall på att landa. Nu ska vi upp på scenen just här. Oj, det klapper. Man får aldrig göra då. Om Fredrik skulle ha sett att vi... Nej, om Fredrik skulle ha hört att det gjorde det, då hade Fredrik bara aldrig mer det här flygbordet. Man får aldrig göra sånt, det var skönt. Jag fick ont i magen. Ja, jag får också lite ont i magen. Varför då? Det var någon kifflopsresa. Vi har druckit oförskämt lite för att ha haft det. Ja. Thank you. Nu går vi av här. Thank you. Jossan går här. De andra... Jag kommer fortsätta säga damerna. Men ni får ta pronomen på eran fritid. Så... Jag generaliserar i alla fall åt det hållet. Tycker ni inte det är bra? Nu går vi av här. Det skulle vara... Hur många grader sa de att det var? 22 grader eller? 22 grader. Och klockan är 10 på kvällen. Åh herregud. Oj, oj, oj. Men herregud. Nu ni. Ballonger. Jag blev avbruten men här kommer... Oj. Hello, thank you so much. Thank you. Ja. Nu står vi här och här har vi... Nu ska vi se alla som jobbar för airline och vi har också ambassadören här i Jordanien. Ja, alla kan vara med, precis. Nice. Här är det fullt ös. Vad säger du, Jossan? Här är det fullt ös. Ja, kolla tårtan. Ja. Okej, jag ställer mig lite här att jag inser att jag inte har pratat om det här så himla mycket än. Men alltså, vi har ju blivit medbjudna då. Alltså, vi är ju då 3 stycken och så har alla en plus en. Att, vad ska man säga, inviga och testa det nya direktflyget mellan Arlanda och Jordanien. Så vi är medbjudna utav Royal Jordanian Airlines. Mouthful, väldigt svårt. Och det är som en press, liksom en resa. Vi betalar en hel del själva, inte allting såklart. Sen skattas och sånt saker på det ändå. Men ni fattar, det är en pressresa i alla dess sätt. Och de har planerat och fixat allting. Och nu när vi kom hit då så har de som en liten typ en invigningsfest officiellt då. För att flyget har liksom, ja, it's been successful liksom. Så därför så är det jättemånga människor här. Vi har ju då
ambassadören ifrån Sverige här i Jordanien. Och för oss och massor utav alla andra. Typ, alltså landets liksom, eller liksom företagens ledare och sånt. Så himla coolt. Jag kommer berätta mer om det givetvis. Jag kan också skriva lite om det i beskrivningen. Om ni vill veta mer vad en pressresa innebär. Här har vi alltså kaptenen för flyget. Vår ambassadör här. Hallå. Och diverse andra viktiga människor. Shit vad coolt. Nu går vi här. Ja, jag tror inte jag filmade så jättemycket, men alltså det var ju väldigt kul att de välkomnade oss på det här sättet. Nu går vi allihopa i alla fall. Våra chaufförer är här bakom också, som ska köra oss till hotellet. Åh, hoppas vi får en fin säng som Josefin sa. Ja, en bred säng. Håller du bredan på att smälta? Ja. Det... Welcome to our life. Jag älskar att det, som sagt, ambassadören och de andra som jobbade på ambassaden här i, de var här då. Eller här i Jordanien, bara här. Och de bara, åh, ni har mycket att göra på schemat, det kommer bli varmt och så. Vi bara, ja. Vi tänkte ändå att det var lite så här. Lite, ja, nej. Det kommer bli så jävla roligt, kommer det bli. Ja, för fan, så spännande. Nu ska vi i alla fall gå och hitta våra väskor någonstans, ja. Och sen ska vi dra till hotellet. Jag hoppas vi får ett fint hotellrum. I hope we will enjoy together in my beautiful country. Jordan. We look forward to it. Yeah, we really do. So guys, it's the first time for you in Jordan, right? Yeah. Expecting you the second time. So guys, you have to know, if you are in Jordan, you are in the museum. What I mean? I mean, if you are in Jordan, if you're interested to visit one of the seven wonders of the world, you can visit Petra. If you're interested to visit lowest point on the earth, you can visit Dead Sea. If you're interested to see the best sunset ever, you can visit Wadi Rum. If you're interested to visit the best preserved Roman city outside of Italy, you can visit Jarash. If you're interested to visit one of the Christian pilgrimage sites, you can visit Mount Nebo. If you're interested to visit all of them, welcome to Jordan. Only visit us. So, good introduction. Yeah. Så, nu är vi på hotellet. Det här är ett hotell mitt i Amman som heter Rotana Hotel. De sa precis nu att jag och Jossan får sova i egna rum, så jag får inte höra Jossan snarkande vid mig. Men det finns väl värre saker. Vi fick ju rummen bredvid varandra. Ja, det var ju snällt. Ja. Nej, men så det blir bra. Så här ska vi bara natta. Jag ska visa er rummet. Gud, kolla här inne. Så ska ni få se hur det ser ut här inne sen. Alltså, kolla här, man kommer in i hallen. Alltså, det här var alltså ett utav våra rum. Och jag och Jossan sa det, fan, vi slog väl ihop oss. Fuck, och behöver det här, jag sa, kolla vad det här, vilket fint rum. Nej men hallå, titta här. Nej men alltså, wow. Ursäkta mig. Alltså, toalett. Och bidé. Här är duschen antar jag då. Dusch och badkar. Fanns gött. Oj vad nice. Så jävla fint. Wow, see what I see. Titta här så ni. Nu ska jag, Jossan är ju lika höjdrädd som mig. Men jag tycker nog inte att den här höjden är så farlig, för att det är för långt upp. Åh fy fan, titta inte ner. Nej, titta inte ner. Åh fy fanken. Kolla, åh fy. Jag vill inte titta mer. Här får ni aldrig se igen. Snyggt. Med det sagt så säger jag godnatt för första dagen här, och det kommer bli en helt sjuk rolig resa verkligen. Alltså wow, coolt. Jossan håller på att göra sig i ordning på toaletten nu för natten. Och jag vågar inte titta ut, men kolla vilken view. Jag hoppas att ni är taggade på den här veckan i Jordanien med mig. Och det kommer verkligen bli en helt magisk resa. Tack för att ni följde med idag.